Ja, varmt välkomna ska ni vara till Amplify Magazines julkalender. Vi befinner oss här på Glasgalleriet, Ingebäcksgallerian. Och vi kommer att bjuda på ett avsnitt varenda dag fram till den 24 december. Och förutom pepparkakor, lussebullar och glögg kommer vi att bjuda på intressanta gäster kopplade till Ulrikas musikliv. Och därmed en del live-framträdanden. Så se till att surfa in på vår Facebook-sida eller YouTube-kanal. Jag som leder programmet heter Klara Fritsson och med mig som producenter har vi Gabriella Selander och Garten Lundegård. Nu kör vi! Ja, idag är den 8 december och därför öppnar vi lucka 8 med att tända lite ljus. It's time for play. Så där, då har det blivit dags att presentera dagens gäster. Håll för öronen kids, Nickelback har ohämmat sex med Pearl Jam. Ja, så beskriver dagens gäster sin svängiga hårdrock. Rutinerade och effektiva som få har de en hel del plattor och anekdoter i bagaget. Jag säger välkommen in Nightery. Välkommen. Slå ner, välkommen. Ni ska få en mikrofon där också, ja, som ni får dela på. Så har vi lite glögg, pepparkakor och julskum som ni får ta för er av. Så där, ja, vi har alltså Andreas och Tommy med oss här i studion. Yeah. Ni ligger ju inte på latsidan kan man säga. Ni har ju släppt en del plattor. Hur många är det nu och under hur många år? Den första tror vi släppte 98. Sen är det väl den sjätte eller sjunde vi kommer ut med under nästa år. Så att under, ja, vi har haft några glapp mellan plattorna men nu på senare tid har det väl rullat på lite. Mm. Vad har ni gjort sen vi träffade er senast då, för snart 2 år sedan? Har ni giggat en del och sen spelat in nytt material nu som jag förstår det? Ja, ja, vi har väl haft lite spelningar runt om här och där. Sen har vi väl bott i en replokal och gjort låtar. Och sen nu sitter vi i studion nu då. Och ska förhoppningsvis så snart som möjligt under nästa år komma ut med nytt då. Och hur kommer den låta, Tommy? Det blir att låta bra. Kort och koncist. Men ni kommer ju från Smedjebacken. Hur tycker ni att Smedjebackens musik och kulturliv förändrats under åren som ni har varit aktiva? Nu på senare år kan ändå jag tycka att det har poppat upp lite fler spelställen och sådär. Eller? Jo, så är det. När vi började var vi väl, kändes det som att vi mer eller mindre var själva. Men nu de senaste 4-5 åren så tycker jag bara, så att jag tycker det är precis lika bra som i Ludvika mer eller mindre. Och det är helt kul. Ni har ju hängt ihop nu ett gäng år då. Hur lyckas man med det? Att man håller ihop bandet och att alla blir lika inspirerade och fortsätter, att det inte blir någon byten och sådär, eller att man lägger ner? Ja, vi har ju varit, vi är ju 18 år i år. Och jag har fan ingen bra svar på det. Det är att vi funkar. Vi är så olika så att det blir att funka. Det känns som att är man för lika då kan det. Vi är alla i olika åldrar också, så vi är alla olika musiksmaker och så vi blandar ihop lite grann av det vi tycker är bra sen. Så att alla får lite grann av det de tycker om. Men nu är det ju snart jul. Hur ser ert förhållande till julen ut? Kan ni berätta om något starkt minne sådär från någon julafton för länge sedan? Ja, jag blir ju som ett barn kan man säga. Så jag blir ju så nostalgisk. Så jag gillar de här gamla jullåtarna med Carola och sånt där. Du då? Nej, det är death metal hela julen. Det är bra att nå. Ni gjorde ju en skiva här med några andra musiker. En julskiva. Hur var det att göra det? Ja, det var ju något nytt. Och ja, det var förbannat kul. Det var ju, ja, det var väl, vilka som stod. Ja, det var ju för, tror jag, för cancer. För att samla pengar till det. Så att, nej, det var skitkul. Själv tyckte jag tänkte att det kommer inte att bli något bra. Men jag tyckte hela skivan var förbannat rolig. Mm. Är det något som ni skulle vilja hälsa våra tittare så här i juletid? Skicka med någonting hem till sofforna. Ja, vi i Nightry önskar alla en riktigt god jul och ett riktigt gott nytt år. Och hoppas vi ses där ute på någon spelning framöver. Mm.
Fint, då rundar vi av där. Tack för att ni tittade. Tack till Nightree för att ni kom. Jättekul att ha er här. Tack. Då får ni gå upp och spela. Varsågoda. Tack, tack. Thank you.